3 juni. Jag ska ta ett grabbtest. Men jag är verkligen säker på att det kommer bli negativt. För jag har alltså 0 symptom. Nu är mensen sen med 5 dagar. Och jag alltså vill bara ha ett svar, känner jag. Vet jag att det kommer stå i gravid i och med att jag har 0 symptom och det var så här förra månaden också. Japp. Good morning. Det är 6 juni, det vill säga nationaldagen. Och nu är, alltså jag tog ett test i söndags. Jag skulle fått den förra torsdagen och den har fortfarande inte kommit och det är fredag. Så nu har det gått över en vecka. Det är sjukt konstigt men jag har fortfarande inga symptom och testet var ju negativt. Så att det är så här, det lär ju vara något som är knas. Och då blir jag orolig istället. Det står ju typ att man ska uppsöka vård om mensen är mer än en vecka sen. Så jag tänker att jag har bokat en tid hos en gynekolog. För att se vad som kan vara knas. Men jag tänker att jag tar ett till test. Det kommer ju vara negativt. Alltså jag har ju 0 symptom. Det är bara sjukt konstigt att den är så sen. Det gör mig typ orolig liksom. Att något är knas med mina hormoner typ. Alltså då har jag ens fått ägglossning liksom. Supernegativt. Jag pratade precis med IVF-gruppen och först så sa hon att att jag behöver vänta till november eftersom det är då jag var gravid förra gången. Och det är liksom 1 år från en graviditet. Men så berättade jag ju att jag hade varit hos gynekolog och att hon hade konstaterat att jag hade PCO och att min cykel har varit liksom över 40 dagar lång de senaste månaderna. Så nu ringde hon upp och hon sa att hon började prata med sin kollega. Och nu ringde hon precis upp och sa att jag fick en tid. Och jag blev så glad att jag började gråta jättemycket. Det känns så jobbigt men också typ så skönt. För det är jättelångt bort i tiden. Det är liksom 1,5 månad bort. En, 2. Shit, det är prick 2 veckor efter att jag tog den här hormonsprutan. Och hela helgen så har jag haft ont i brösten. Så att jag har ju typ gått runt och trott att jag kanske är gravid. Men nu har det avtagit. Nu ska jag ta ett test bara för att se. Mensen borde komma imorgon eller övermorgon. Men jag kan inte vänta med. Jag fattar ju att det inte kommer vara positivt. Åh, för fan. Jag trodde det var någonting dåligt igen. Äntligen. Shit, kolla vad jag skakar.
Jag vågar inte tro på det. Gud, jag skakar jättemycket i hjärtat. Shit, vad sjukt. Ja, nu hoppas jag att det går bättre den här gången, men det kommer det göra. Shit, jag vet inte vad jag ska göra. Alltså jag kan inte sluta gråta. Det jobbiga är att jag vet ju typ inte ens om det stämmer. På den står det ju gravid. Men jag tog ett till för att jag var så orolig. Den visar ju det absolut svagaste strecket. Det är väl ändå ett litet streck där. Man ser ju typ inte. Men jag tänker att vi ska ta ett test imorgon. Och har det blivit lite starkare då kanske jag vågar tro på det. Och då ska jag ringa Sofia hemmet och säga att jag är gravid. Fy fan. Jag vågar inte tro på det. Herregud. Jag ska landa i det här nu. Snälla. Gud, jag vill bara att det ska bli morgondag. Det här är alltså... fy fan. Mitt hjärta. Jag vill bara spola fram. Typ 2 dagar framåt. Och att det fortfarande ska stå gravid. Hej. Jag ringer för att... gud, jag vågar typ inte ens säga det. Men jag har fått ett positivt graviditetstest. Men jag vågar inte tro på det. Vi tog ett igår och då visade det positivt. Shit, vad sjukt. Hej mina älsklingar. Det är den 15 december. Jag har liksom ingen aning om vad jag har filmat. Jag har ju typ inte vågat tro på att jag är gravid. Så här har det liksom sett ut. Om vad jag har testat väldigt många gånger. Alltså varje dag bara för att se att det fortsätter bli starkt. För någon vecka sedan så blev det liksom äntligen till, alltså lika starkt som teststräcket. Så då blev jag ändå lite mer liksom chill. Och har börjat typ tagit tester mer. Nu har jag inte tagit på... Man bara, det är jätteduktig för att jag var jag. Jag har inte tagit sen i torsdag, så nu är det måndag. Och innan det så tog jag typ 3 dagar innan det. Så att jag har liksom tagit med långa mellanrum. Och jag fattar att det typ ändå inte är en garanti på att det inte är något missfall. Men det har typ ändå känts bra att det ser ut som att den blir starkare fortfarande. Nu är jag ju då i vecka 7. Alltså 6 plus 3 eller vad det är. Förra veckan hade jag min så här, inskrivning hos min barnmorska. Och hon var så gullig för att hon vet ju då min oro med, i och med att jag blev gravid på exakt samma datum som förra året. Och fick missfall. Så att nu går ju bara att liksom vänta på det här datumet när jag fick liksom första blodet i flytningarna. Och alltså så här, det är liksom, jag bara gråter hela tiden. Och Jonas tycker det är jobbigt för att jag liksom lägger min oro över på honom också. Men vad ska jag göra? Ska jag bara gå runt och hålla det här för mig själv? Det är ju skitjobbigt för mig. Det är bara så jobbigt att man inte känner någonting. För det påminner så mycket om förra året. Det enda jag känner, vilket liksom jag tänker hela tiden att det har avtagit, är att brösten inte är ömma. Eller att de är ju fortfarande ömma, men jag går runt och tänker att de inte... det håller på att avta liksom. Och det är så jävla jobbig känsla. Fy fan. Och nästa vecka ska jag på tidigt ultraljud hos Sofia hemmet. Så för det liksom ingick ju då i och med att jag har börjat en fertilitetsutredning hos dem och blev gravid ändå. Det är olidlig väntan. Jag bara håller alla tummar nu att det är något där inne som har ett litet hjärtljud. Lilla blåbäret. Den hade hjärtljud. Oj. Nu kommer det tårar. Jag fattar ingenting. Det är så jävla mysigt. Kolla på vår bebis. Det där är gulsäcken och så är det här lilla embryot som är lika stor. Alltså 7 millimeter. Det är nästan 1 centimeter. Herregud, jag är fortfarande helt skakig. Det är fortfarande ingen garanti på att det inte blir något missfall. Men det känns fortfarande som att det är bättre än förra gången. I och med att förra gången så var det liksom en tom säck bara. Den hade ju liksom inte ens utvecklats vidare. Fy fan, hörni, jag gråtit hela kvällen igår. Och är helt svullen ont i huvudet. För att
Alltså, jag kanske överdriver, fast för mig är det här liksom en av de största grejerna att få barn. Jonas berättade för sina killkompisar, och då är det en av hans killkompisar som har berättat för sin mamma, som är liksom bra kompis med Jonas pappa. Då har hon gått och berättat för Jonas pappa innan vi har fått berätta för Jonas pappa. Och det är så jävla elakt att ta det ifrån oss. Att så här, vi har ju liksom haft ett helvetes år och har fått ett missfall och sen kämpat hela året med att försöka bli gravid. Och nu när det äntligen har gått, det är liksom jag ser fram emot allra mest är ju att få berätta framförallt för Jonas föräldrar. För att mina föräldrar har ju redan barnbarn, så för dem blir det inte lika stort. För Jonas föräldrar så är det ju liksom det största som kan hända nu i livet, att bli farfar och farmor liksom. Vi var så taggade på att få berätta för honom, för att vi visste att alltså, hans reaktion hade varit så jävla fin att se. Och nu fick vi inte se den. Jag gråtit så mycket. För att jag har varit så orolig och så ledsen. Det är fortfarande så jävla tidigt. Så att jag blir så ledsen bara att det här var liksom den ljusglimten vi hade att se fram emot. Nu när allt är så jävla tidigt också, allt kan fortfarande hända. Och det är också så här, det går inte att ta tillbaka det. Jag blir så ledsen. Det hade också varit bättre om det hade råkat komma ut till någon av mina föräldrar, för de har ju redan barnbarn. Det här var liksom den största grejen man kan berätta, vår sköra hemlighet. Jag kan ju fortfarande typ inte ens säga orden i min mun. Men jag är gravid. Gud, jag får gåst ut över hela kroppen. Fy fan vad töntigt. Men ja, ni vet ju allt vi har gått igenom. Från liksom missfallet förra året till att ha försökt, fått höra att vi hade PCO, eller att jag hade PCO. Alltså förlåt, men att jag har börjat säga, för det första att jag har börjat säga vi är gravida. Att vi, alltså du vet, säger vi hela tiden. Och jag, innan störde jag mig så mycket på sådana par. För att jag var så här, förlåt, men absolut, han har väl hjälpt till i befruktandet. Men det är ju hon som är gravid. Och nu har jag ju liksom blivit den personen. Men jag tror att det är för att jag har liksom blivit en sån, alltså det har verkligen varit ett team effort hela det här året. Det är helt sjukt vad han har stöttat mig, och det känns verkligen som att vi gör det här ihop, även fast det är jag som kommer liksom dra den värsta bördan. Men jag är gravid och jag fick PCO-diagnosen, eller vad man ska kalla det. Och herregud, vilket år det har varit. Alltså det har varit så kämpigt, men det vet ni ju. Så att det kändes så sjukt när jag får säga vi hela tiden, plussade på stickan. Och det sjukaste är, jag vet inte om jag har sagt det här, för att jag har ju filmat lite allt möjligt den senaste tiden. Så att jag vet inte riktigt hur den här videon blir. Jag tänker att det här får liksom bara bli ett litet ihopplock av första tiden och liksom beskedet bara. För att jag har varit så taggad på, alltså så fort jag plussade, så har jag varit så taggad på att typ bara skrika ut över hela världen. Det är så jobbigt att hålla det hemligt. I respect those who kan göra det, för att I cannot. Men det känns i alla fall så skönt att liksom gå ut med det. När jag spelar in det här har jag ju fortfarande inte gått ut med det, så att jag vet ju fortfarande inte riktigt hur det känns. Men att jag bara längtar tills den dagen. Så jag vill i alla fall bara kika in och berätta det. Just det jag skulle säga var att det är så sjukt, för att jag blev ju alltså gravid på, alltså det glappar typ en dag, men nästan prick samma datum som jag blev det förra året och den fick missfallet. Så tror ni inte att jag har varit otroligt orolig och liksom bara väntat in de här datumen, så här, datumet när jag fick första liksom blodet i flytningarna, datumet när jag gick för att göra det här tidiga, alltså inskrivningen, och gjorde då tidig ultraljud och såg att det inte fanns något hjärtslag. Alla de här datumen när det liksom passerade, så kändes det som en ny milstolpe som man hade tagit sig förbi. Så att jag är i alla fall helt jävla överlycklig. Nu börjar jag gråta igen. Jag är bara så jävla glad. Det känns så sjukt att så här, det känns också som att man verkligen är i den åldern när allt känns så kul. Alltså jag har liksom inte
jag har ju alltid varit jättebarnkär och tyckt att det är så mysigt när kompisar blir gravida och sånt. Men nu är det liksom, jag fattar ju att det kanske är annorlunda när det är en själv. Men det känns så sjukt, alltså jag sitter ju hela tiden och bara, alltså jag och Jonas är ju så här, hur mår lilla? Alltså du vet, varje vecka när det varit en ny frukt liksom, så har vi kallat den det. Så att Jonas har varit i början så bara, hur mår mitt lilla blåbär där inne? Du vet så. Så att det har varit så jävla mysigt. Och nu är det en lime/plommon, vilket känns helt sjukt. Och alltså, jag har ju sagt hela tiden att jag inte har någon mage. Jag har ju varit så sjukt svullen bara vecka, alltså framförallt typ där vecka 7-8 har jag för mig. För då gick jag också in i apparna och såg att så här, nu kan magen kännas extra stor för att tarmarna är svullna och så här, skitäckligt. Man bara, ja, vad fräscht. Alltså, det ser ut som att man har gravidmage, men det är ju tarmar som är stora. Men nu känns det ändå som att, för att jag blev ju då, herregud, jag har så mycket att prata om. Jag tänker att vi får liksom köra en sit down question, svar på frågor tänker jag. Det kanske blir lite bättre och lite mindre rörigt. Men efter att vi kom hem från Kambodja förra veckan så blev ju jag då matförgiftad. Jag tror ju att jag och Jonas kanske fick i oss något dåligt vatten eller någonting på resan hem. För att vi brukar ju ha en vattenflaska och gå och fylla på flygplatserna. Men jag kommer ihåg att det vattnet i London smakade så äckligt. Och det ska ju vara fine. Men jag vet inte om det, eller om det var något annat, jag har ingen aning. Men vi hade liksom, man bara too much information. Men dålig mage, kackig mage är den jag ska säga, natten till lördag. Och sen hela lördag så spydde jag, man bara 2 gånger, så inte hela. Men jag fick inte i mig någon mat, så att jag spydde på morgonen och då kändes det lite bättre efteråt. Och sen vid 14 så fick jag i mig lunch äntligen, eller en halv macka. Och då spydde jag spy efter det, så att jag var ju såhär, okej, det är ju någon bakterie som behöver komma ut. Och sen efter det på söndagen och måndagen var jag också kackig i magen. Nu är det ju torsdag som sagt, så nu är jag äntligen återställd. Så det känns så skönt. Men med det sagt så känns det som att, ni vet, efter att man varit matförgiftad eller magsjuk så har man ju, eller i alla fall jag, platt mage. Annars brukar jag ha ganska, alltså min mage sticker ut lite. Det är ju flera gånger som varit folk frågat om, alltså framförallt på TikTok, bara, är du gravid? Man bara, så här ser en vanlig mage ut. Det är inte helt platt hela tiden. Men nu, jag tänker att jag kan visa, alltså jag vet inte om jag inbillar mig, men det känns som att min mage, vänta, den känns liksom platt i övrigt, men sticker ut här nere liksom. Men som sagt, nej, jag vet inte fan. Vänta, vad är det där? Aha, det var min bikinilinje. Jag bara, vad är det där för någonting? Hörni, syns det någonting? Nej, alltså jag kommer ju kolla tillbaka på den här videon och bara, fy fan vad roligt. Jag borde ju också försökt filma magen innan. Men grejen är att jag är ju typ alltid fluktuerat lite med magen. Att så här, ibland är den stor, ibland är den platt. Alltså jag har i alla fall ingen platt mage, utan det är oftast lite så här det brukar se ut. Ja, skitsamma, jag ska hålla på och prata så länge om min mage. Så här ser det ut i alla fall. Det känns som att det sticker ut lite här nere nu också. Men som sagt, jag vet inte om jag inbillar mig. Det känns som att de flesta får, eller vad de säger att det är, att när man är första gångs föderska så får man typ mage mot liksom vecka 18-20 typ. Så jävla tråkigt. Men å andra sidan så har man ju sett vissa, alltså att det är så individuellt. Så jag tänker i alla fall att ni kan väl ställa massa frågor här i kommentarerna. Och sen så kanske jag gör en frågeruta på Instagram sen också. Så kan vi göra en liten liksom frågestund. Om ni har några frågor om allt det här. Det känns helt sjukt och jag är så jävla taggad. Alltså det är helt sjukt att så här, jag har liksom längtat efter det här så jäkla länge. Och nu är det här. Och det var så jäkla mysigt att berätta för alla. Mina nära och kära. Alltså, reaktionerna var ju otroliga. Sen blir det ju alltid så efter att man har fått ett missfall. Att jag själv har varit så här, men det är supertidigt typ så här. Och då har ju liksom deras reaktion också varit så här, ja men så här, ja. Men jag är bara så jävla glad att jag tagit mig förbi de här värsta veckorna. Och som sagt, jag har ju mått som en kung. Förutom mitt psykiska mående. Jag har ju gråtit typ varannan dag. Alltså jag har mått så jävla dåligt för att jag har varit så orolig. Alltså jag verkligen,
innan vi såg hjärtslaget, fy fan vad dåligt. Alltså gud, jag började typ gråta bara jag tänker på det. För att det var så jävla jobbigt. Men gud! Pull yourself together, girl. Men nej, det var i alla fall, om ni är oroliga av er, se om ni kan få ett tidigt ultraljud eller boka ett ultraljud. Det är så värt att liksom få se och höra hjärtslaget. För att det släppte ju oron så mycket. Och tydligen så var det ju så här att det var typ så här 20-25% chans innan man ser ett hjärtslag att man får ett missfall. Men efter att det finns ett hjärtslag, för det är liksom den mest kritiska delen, då var det typ så här 10% chans eller någonting. Nu måste jag kolla exakt statistiken, men det minskade drastiskt. Så att det känns som att där släppte ju min oro mycket mer. För att så här, jag hade ju tagit mig förbi den biten. Sen kan ju saker fortfarande hända, men det var väldigt skönt att se. Och jag bokade faktiskt ett till privat ultraljud idag. För att jag var lite orolig efter att när jag var magsjuk / matförgiftad. För jag har ju haft så ont i magen då. Vilket eller så här, det är ju vanligt när man är matförgiftad att man liksom får magknip och allt sånt där. Och jag har ju typ inte kunnat äta någonting. Så jag bokade ett ultraljud i morse. För det här var också sista dagen som jag kunde boka ett sånt tidigt ultraljud. Så alltså varför kan man inte få boka det sen? Det är så tråkigt. För att jag menar, det kostade 650 kronor. Det kändes så värt för min känsla efteråt. Jag var så här, det här är de bästa 600 spännen jag har spenderat. För att jag var så lycklig. Och det var så skönt att bara se att allt var normalt. Även fast jag fattade ju typ att det skulle vara det. Eftersom barnmorskan också sa att det verkligen var fine med att vara magsjuk och ha en bebis i magen. Tänk liksom på alla som spyr hela första trimestern. Det verkar ju som att bebisen tar det den behöver. Men herregud, jag ska inte babbla. Nu har jag babblat så himla länge. Jag älskar er i alla fall. Och jag är så jävla lycklig som ni kanske förstår. Och vi pratar mer i nästa video. Puss.